Vi kallas för hot nummer 5 i 100 meter ryggsim här. Bana 0, Niklas Reving-Ling från Tureberg. Bana 1, Elof Kjellberg-Olsson i Visby. Bana 2, Jan Salentin i Neptun. Bana 3, Ato Kinnunen i ÖSK. Bana 4, Oliver Albinsson i Neptun. Bana 5, Rasmus Gyving från Norrtälje. Bana 6, Isak Jederström i Åkersberga. Bana 7, Adrian Tittelbach från Väsby. Bana 8, Anton Olsson från Väsby. Och bana 9, David Kjellberg från Åkersberga. Här har vi Johan Montero från Väsby som vänder först på tiden 36.09. Före Filip Palmqvist, Neptun, tiden 37.05. Och Tatu Kuntila, ÖSK, med tiden 38.54. Före Johan Montero, Väsby, tiden 16.07.